skåpet och jag ser... A few moments later. A few inches later. Efter att vi hade bott på sjukhuset i 8 månader när han knullade. 2 hours later. För ni tror riktigt att jag mår bra. Alltså ni vet. 1 eternity later. Känns som att det var ju inte så där. För det känner mig inte. A do ba do ba do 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 ba do.